jag fick dig! Såg du? You wanna tell me, jag är så jävla hungrig, jag måste ta någonting. Nu har jag checkat dem. Ja, du var nej, men fan, jag åkade. Vad fan var det här för jävla pirouet? Kan du kolla motorn åt mig? Mm, det här är en bra klick. Men, lägg av med det. Alltså, du är ju isär. Lite kul var det. Ja men för fan, alltså jag hatar att man får börja utanför flygplatsen. Just det, Micke. Vi måste visa Kevin, vet du, kampanjen i baksätet. Mm. Annars är runt hela världen. Det är för fan ingen champagne bak. Det lurade mig. Hur fan lyckas du krocka? Du lurar mig! Han väjer in på mig. Du.